Och de Grammis-nominerade 2015 är Thomas Stenskott, Småsten rätt i ansiktet. Småsten rätt i ansiktet när jag bränner på mopeden. Skjuter lera, grus och nog gamla löv. Jag kan köra vart jag vill så länge tanken räcker till. Jag kan köra vart jag vill i min flanell. Veronica Myggel och Håkan Strömlös säljer huset. 100 kvadrat med hall och vind. Praktiskt planerat, skönt och lugnt. I springor i fasaden syns solen stiga upp. I alla rum tapeter, men allting har ett slut. Jag är nomad nu. Laurens, därifrån rimmen kommer. Yeah. Tänker feta lines, men jag behöver instrueras när jag skriver ner. Jag drar en raud om en albatraus. Det heter faktiskt albatross. Dra min logoped. Snälla Lorentz. Jag säger saker ingen annan här. Aladdin och Kristin Malaco. Min nogat. Har du också tänkt på kartongen? Jag har sett hur vissa bitar aldrig äts okej, men låten vara min nogat. Nej, nu får det vara bra. Bettan! Vart är mina gamla LP-skivor? Är de i boa eller?